Hej allesammans och välkomna till en ny video. Jag ska hålla mig kort för den här videon är allt annat än kort. För idag ska vi äntligen rensa massor utav smink. Vi ska gå igenom mina lådor, vi ska riva bland det, vi ska rensa. Och Lord have mercy, det är mycket att rensa. Så jag hoppas att ni är taggade på dagens video, för det blir som sagt en full rensa smink med mig och min väldigt stora sminkkollektion. Om du inte ännu prenumererar, glöm inte bort att prenumerera för tusan. Och om du gillar den här typen av video, glöm inte bort att trycka tummen upp och kanske lämna en liten kommentar också. För nu hörni, nu går tåget mot rensa. Okej hörni, alltså det här är min sminkkollektion. Och det här är alltså all öppet smink som jag har, som jag redan har liksom använt och testat och så. Här är ingenting oöppnat. Och i den här, därifrån här och ner är mina parfymer. Jag tänker senare, jag kommer inte göra någonting åt parfymerna i den här serien tror jag, för att jag ska göra en annan förvaring till parfymerna, för jag behöver den här delen till smink också. Och sen här då har jag lagt fram lite lådor som jag ska dumpa saker i. Men så här ser det alltså ut vid första anblick. Här har jag bara lagt på massa paletter. Här bara är intryckt mer. Alltså det är, kolla vad fulla dessa lådor är. Alltså ni fattar inte hur mycket grejer det är. Kolla bara i de här lådorna. Så det ska rensas. Så här är jag som satt upp allting där borta. Nu här sitter jag och sminkar med vanligtvis då. Men jag vill också säga att jag har ju två stycken sådana här till. Men det här är andra saker. Oöppnat, till kommande videor. Sådana här saker, du vet, hårvård, hudvård, värmeverktyg, du vet, allt sånt. Och någon gång skulle jag behöva organisera om det här också. Jag är också lite sugen på att flytta förvaringen den till den, så att jag har två stora till öppet smink. Men jag tror att det realistiska är istället att rensa och banta ner det här, för att jag blir så överväldigad av det här kaoset så det finns inte. Så nu hörni, ska vi hoppa upp eller hoppa in i första riktiga renset för 2024. Okej, jag tänkte att vi skulle börja här uppe. Här står det lite parfymer och sånt och de kommer vi såklart inte rensa, men jag ska flytta ner dem när jag rensar ut paletterna där. Men jag tänker bara börja riva här på toppen och säga ja eller nej. Det här är Michaela och P. Louise. Jag har gjort en video om den här nyligen. Den får vara kvar för den är relativt ny. Och jag tänker att jag absolut ska göra en hög lux med den till, så den får vara kvar. Jag har den nya paletten ifrån LO Cosmetics, den är sjuklig, den får också absolut vara kvar. Vintage Rose ifrån Morphe har jag använt en gång. Den är också, mycket av det här som är på toppen här nu är väldigt nytt, så att mycket av det kommer vara kvar, men jag hoppas att vi kan rensa ut mycket. Än så länge så får den här också vara kvar. No! Jag slängde iväg den! Jag måste gå och hämta den. Hoppas den överlevde, det är en av mina favoriter. Åh, den överlevde. Det var LO Cosmetics Creator paletten. Det här är alltså en palett som LO Cosmetics släppte tillsammans med sina följare liksom, eller vad man ska säga. Supergullig, den får jag vara kvar. Mycket var kvar här i början nu, men jag visar ändå. Det här är Holy Charts, som är den färgglada paletten från Kimchi Chic. Den var med mina årsfavoriter. Gallon Venus, det är de här från Gloss Gods, du vet, snälla. Det här är också från årsfavoriterna, så bra. En årsfavorit till är ju den här, det finns två, vad är nummer två? Det är de två glitterpaletterna från Art Deco. Alltså, de här kommer 100% att få vara kvar. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle lägga dem i en av de här lådorna här borta. Fast en till bort, så har jag glitterpaletter och så jag tänker faktiskt att jag flyttar dem dit. För att även om det är skimmer i de här också, så kommer jag definitivt använda dem som glitter mest. Så om de inte ligger bland de andra glittrarna, då kommer jag liksom att glömma bort att de existerar. Så de lägger jag där borta. Här står ett wow serum från Mantle. Tycker ni att den hör hemma bland ögonskuggspaletter? Det tycker inte jag. Så den ska inte vara där. Jag tror att den står där. Jag vet, jag har säkert, skulle säkert använda den till någonting. Och sen så, obviously, att smörja mig. Och sen så liksom hamnade den där. Så jag ställer den borta på mitt sminkbord. Vad har vi här då? Här har vi Charlotte Tilly, även kallad Charlotte Tilbury paletter. Och egentligen så behöver jag nog inte ha alla de här kvar. Men, för du vet, de är väldigt, väldigt lika. Men jag älskar samtidigt att ha de här kvar när vi pratar väldigt så här neutralt och så smink. Frågan är, om jag, när jag har alla bredvid mig så kanske jag rensar ut någon. Jag har de här två paletterna ifrån Makeup Mecca jag gjorde väldigt nyligen. Och den kanske inte ens finns uppe på kanalen än. Åh, den här har gått sönder redan, what? De här är väldigt, väldigt nya, jag har knappt hunnit använda dem en gång var. Så de får också vara kvar. Men nu kanske vi börjar se någon förändring. Här har vi House Labs, den har vi också spelat in en video på. Återigen, oklart om den är ute ännu.
Men alltså den här är så fin. Ska bli jättekul att se vad ni tycker om den videon. Vi har de tre nya paletterna ifrån NYX. Jag ska rensa ut de äldre varianterna. Det här är deras liksom nya, du vet, de har haft Ultimate paletter i ganska många år, men de har liksom formulerat om dem och gjort om dem. Den här är så fin, I Know That's Bright. Sen är det Vintage Jean Baby och Paradise Shock. Och då tänker du, Margareta, det här är en rensarvideo. Rensa ut något. Det kommer att bli så här. Nya Natasha Denona får också vara kvar. Nu ska vi se här. Pastellpaletten från Beauty Bay är ju en av mina mest använda färgglada paletter genom tiderna. Obviously it's staying. Den här ska jag rensa ut. Det här är en lila palett som jag köpte på Normal. Jag tycker jättemycket om den, men den säljs inte längre, eller den finns liksom inte att köpa. Och varje gång jag använder den så är det många som tycker om den och de blir irriterade för att den inte finns att köpa. Så it's gone. Här är också en av de nya ifrån Glosscots, it's staying. Och sen har vi Loud Cosmetics. Ni vet att Loud Cosmetics är ju Felicia Aveklevs sminkmärke. Älskar Felicia Aveklev och tycker att deras nya släpp, till exempel med läppglansen, är otroligt fina. Det här var inte en av mina favoritpaletter, men jag har använt de neutrala skuggorna faktiskt väldigt väldigt mycket, och jag tycker mer och mer om dem ju mer jag använder dem. Så den får ju såklart vara kvar. Både i contentskapande, att jag definitivt kommer göra mer content med Loud i framtiden, och då vill jag kunna göra typ ett full face och så, men också för att jag verkligen genuint tycker bättre om den nu. Än vid lansering. Vad har vi här då? Ska se här. Oj oj oj, Lord have mercy. Mini Natasha Denona, staying. Rare Beauty, alltså den här är ok, men jag gör ganska mycket Rare Beauty content, och det är ju återigen där man kanske vill göra ett full face någon gång, och det vill man ju ha. Jag har bara en ögonskuggspalett, så den får vara kvar av den anledningen. Annars hade jag nog rensat ut det. Jag älskar glittret i mitten dock, det är jättefint. Alltså den här kommer jag antagligen aldrig använda, men det är Prada. Varför är man sån här, vet? Jag kan inte hålla på så här. Det här är i alla fall Prada. Och jag gjorde ju en Prada video, jag kommer nog aldrig använda den här igen. Jag tror att jag lägger den här åt sidan, och sen ska jag fråga om någon av mina andra kompisar vill testa den här, för jag har bara använt den typ 2 eller 3 gånger. Var det? Nej, förlåt, jag hoppade över 2. Det här är Make by Mario metallic grejerna. Den här kommer jag också lägga borta vid glitter, typ så här special effects grejer och sånt. För att det här är ingenting som jag bara såhär, åh, jag ska göra en ögonskuggsluck, låt mig ta fram en ögonskuggspalett, utan det här är ett komplement, tycker jag. Så den kommer jag lägga borta vid glittergrejer. Och sen här har vi den neutrala paletten då. Den får också vara kvar, otroligt fin. Jag har också Floraces, alltså det här är ju typ en av de vackraste estetiska paletterna som jag någonsin har sett. Punkt. Alltså den är så himla vacker. Och den får jag vara kvar. Jag vet att de släpper en ny kollektion snart. Vill ni se? Jag har bara gjort en TikTok på de här, tror jag. Alltså i renodlad content. Vill ni se med nya kollektioner, så gör jag jättegärna det. De är ju kända för att göra världens vackraste liksom pants. Och här bak, långt bakom, så ligger ju då, jag gjorde ju en video med P. Louise adventskalender. Den här kom i den, fucking enormous. Den här ska jag också ha kvar en stund till. Den här är dock enorm alltså. Jag har inte plats för den här typen av paletter egentligen i min kollektion, men it's staying for now. Som sagt, jättemycket av det som är här är väldigt nytt, så vi ska se vad mer som gömmer sig på toppen. Vi har en mini smashbox, väldigt fin och neutral. Den här är jättefin, tycker jag. The makeup source varianten får också vara kvar. Gud, det här går så dåligt. Här har vi liksom rensat i flera minuter och inte, vi har rensat ut 2 Midnights. Alltså Beauty Base paletter, jag har så många. Och ni kommer se dem sen när vi kommer ner till palettlådan, att jag har så många, och de här är så himla fina. De 2 nya paletterna från Anastasia Beverly Hills, det här är Modern Renaissance och Sultry, är ju absolut givna. They are staying. LO Cosmetics blomma, vad tror ni? Staying. Allt det här kommer fan stanna. Det går ju inte bra det här. Min absoluta favoritpalett ifrån Glossgods är ju Gal on the Moon. First Gal on the Moon heter den till och med numera. Och de har gjort om förpackningen och då på det här, men den är lika fin på insidan. Och sen så har vi en av de nyare då som heter Gal on Jupiter. So pretty. Och sen har vi då Bright Matte givetvis ifrån Beauty Bay. Och det är liksom det. Här ligger något mer på toppen, eller? Oh! Det gick bra. Oj oj oj. Panne. Oj oj oj. Det här är då en av de gamla Ultimate paletterna ifrån NYX. Den här är sjukt fin. Jag tror att den fortfarande går att köpa på några ställen, men den här är liksom utgående som de har gjort de nya, så den rensar vi ut. Oh. Sen då så är det ju inte lite grejer här i den här liksom stora, jag vet inte vad jag ska kalla den här ens. SFX ska inte heller vara den här lådan. Den här ska vara bland SFX smink, så den försvinner. Visiart, alltså jag använder den här väldigt väldigt sällan.
typ aldrig faktiskt var. Jag rensar faktiskt ut den, den här är jättefin. Men den börjar bli gammal och någon av mina vänner kanske vill ha den istället. Nu ska vi se här, jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här. Oj, där står en låda innanför. Okej, jag gjorde tvärtom, jag la upp dem som jag hade rensat redan där uppe. Det här är nya paletten från Anastasia Beverly Hills, den senaste, den får vara kvar. Däremot så ska jag för första gången i mitt liv rensa ut typ alla Anastasia Beverly Hills paletter. Cause de är så himla gamla, men de kommer i en annan låda. De här paletterna allihopa ska få gå, för de här finns inte hos Makeup Mecca längre. Alltså jag älskar ju Makeup Meccas produkter. Vi har så många paletter här, men de här görs inte längre. Jag kommer dubbelkolla vilka det är som finns kvar sen, men här är Sparkling Rose. Har jag ens använt just den här? Den här är kanske ny. Jag måste titta om den är helt ny, för då kan jag ju bort den till en vän. Lioness har jag i alla fall använt, den finns inte längre. Back to Basics är, det här är en av de bästa paletterna de har haft. Jag har en sån här oanvänd också, men den där är nästan inte använd, så den får också en vän. Den här var Barry M och den finns i alla fall inte att köpa längre. Smokey-paletterna fanns jättelänge. Det här är några av mina mest använda paletter från Makeup Mecca. Men de finns inte längre. Så den får gå. Nude finns inte längre. Den här tror jag inte heller finns längre. Faktiskt. Så de allihopa får gå faktiskt. Ska se här om jag kan ha lite plats. Nu börjar vi. Här har vi en Barry M Rose Tinted. Jag kanske har kvar faktiskt. Nu ska vi se. Signature Multi-Use Palette ifrån Makeup Mecca finns inte heller kvar längre. Den kan en vän få. Jag har en hel del helt oöppnat Makeup Mecca också, som jag hittade i en låda, alltså som är helt oöppnade. Alltså inte ens tagit ut ur kartongerna. Och de kanske jag ger bort till någon av er eller något senare. Men de där får gå till en vän. Allt som är liksom i min öppna sminkkollektion, även om de är oanvända eller inte, så åker de på. Om de inte är plastade kanske, så åker de till mina vänner bara. Mango Tango paletten ifrån Kimchi Chic, 100% kvar. Neon Bright är den bästa paletten ifrån Barry M. Jag hoppas att den här fortfarande, oj nej, nu tog jag bort den här. Ja, nu tog jag bort den här. Det spelar ingen roll, den behövs inte. Det här är den bästa paletten som Barry M någonsin har släppt. Jag hoppas att de har den kvar. De här ska rensa ut, det här är från Juvia's Place. Och jag använder inte Juvia's Place grejer längre. Alltså det blir inte så. Vi hoppades jättelänge att de skulle öppna en europeisk hemsida, och jag hade hoppet upp om det, men det kom aldrig och det verkar inte komma fortfarande. Så jag skiter dit, jag rensar ut dem. I don't have time for that, it's just stressing me out. Åh, det här är min favoritpalett ifrån Kimchi Chic. Alltså den här jävla skuggan och den här har jag använt dödligt mycket. Den här är så fin. Hade typ glömt bort den nu en stund. Det är det negativa med att ha så här mycket smink. Jag hinner liksom glömma bort saker emellan. Choco Fudge ifrån Makeup Mecca finns inte heller längre att köpa. So it's gone. Och så Natural tror jag inte heller går att köpa från Makeup Mecca längre. Jag tycker det är tråkigt, det är det tråkiga tycker jag med Makeup Mecca. Att jag kan ju inte längre göra speciellt mycket content med saker, för att de finns ju inte längre att köpa liksom. Ytterligare en Kimchi Chic, jag är osäker på, jo men den här finns ju att köpa med. Den här hade jag tänkt att ha med mina årsfavoriter 2023, men jag hittade inte den, så jag valde en av de andra i samma släpp. De släppte flera paletter, de släppte de här svinfina. Jag tycker att Kimchi Chic alltså har blivit en av mina favoritmärken. Den här gamla NYX Ultimate, den rensar vi ut. Den finns inte att köpa längre. Oh, Hiccups palett har vi inte använt på länge, men den får vara kvar. 100%. Oj, Makeup by Mario också. Åkte åt helvete. Ja. Är det så det är? Den här tror jag vi rensar ut allihopa. Det här är Beauty Acts olika så här kollektioner och så. Men de har ju inte de här längre. Och jag kommer inte göra någon mer ta content med de här. Så de får gå allihopa. Och det är liksom egentligen bara för att de inte finns längre. De var ändå helt okej fina. Här är en till som inte finns från Makeup Mecca. Så den får gå. Och jag vet så här, det är inte det att jag måste rensa ut sånt som inte längre finns. Men det blir mycket lättare att göra värd content när det är saker som faktiskt finns att köpa. Samma sak här, Makeup Mecca. Snälla, ni är mig ledsna. Jag har en hel del ifrån Art Deco. Och de här kommer jag definitivt ha kvar. Jag älskar Art Deco. Jag använder de här alldeles för lite. Men jag älskar Art Deco. Det här är såna här paletter, ni vet, som man kan bygga ihop själv. Den här vet jag att jag byggde till att jag skulle ha med mig någon gång i höstas, för att jag skulle slippa med så mycket. Och det här är då en med lite blandade ögonskuggor. Makeup Mecca gör Art Deco gör jättebra produkter. Och jag jobbar med dem en hel del, så jag vill absolut ha det kvar.
Sen så kommer jag också behålla alla olika Wet n Wild paletter. Och varför tänker ni? Jo, därför att jag älskar dem. Nu ska vi se här, jag ska visa alla. Måste vara någon mer kvar. Nej, men jag älskar alla de här paletterna, jag tycker att de är otroligt bra, otroligt prisvärda. Älskar att tipsa om de här. De är väldigt lätta att få tag i, som sagt, till otroligt billigt pris. Och jag har jobbat med Wet n Wild i alla fall väldigt mycket förut. Jag hoppas att jag ska få fortsätta med det i framtiden någon gång liksom. Och då vill jag definitivt ha det av alla de anledningarna. Det här är ju några av mina favoritpaletter också genom tiderna. De här kostar typ 50 kronor styck. De finns på Lyko. Det är Catrice, deras 5 in a box. Och det finns då massa olika färger. Jag har alla som finns. Det här är inte alla, jag tror att jag har två till. Ja, här ligger någon till, se. De gömmer sig. Ja, här hade jag en till. Det finns i alla fall en till. Men den kan vara så att den är i typ en... Alltså så är det ju när jag rensar det här. Jag går inte och hämtar allt smink som jag har i hela mitt hem. Utan det finns i necessärer i min handväska och lite sånt. Och de här är bara så jävla bra. Vill jag ha riktigt billiga bra produkter så är det definitivt Catrice. Som sagt typ 50 spänn liksom. Här har jag två helt oöppnade paletter ifrån Glowish. Som inte jag har använt någon gång. Jag kommer antagligen inte göra det. För att de har legat här så länge. Jag har testat en av dem som var kanonbra. Men jag tror tyvärr inte att jag kommer. Jag behåller den gröna. Men jag tror inte att jag kommer använda de här. Så de här till exempel har jag aldrig tagit upp på kartong. De här kan jag ge bort till typ någon av er. Eller till, jag vet inte. Min mamma. You guys get it. Sen har vi Beauty Acts. De här finns ju inte heller längre kvar. Jättefina julkollektion. Absolut gorgeous. They're going. De här nya fyrkantiga från Isadora behåller jag. Jag rensade ut några förra gången. I deras gamla liksom förpackningar. Och de har ju utgått. Men de här nya fyrkantiga får vara kvar. Älskar. Kommer jag använda Barbie-kollektionen någon mer ifrån Barbie? Nej, jag kommer inte det. De här är skitgulliga. Men de är inte... Alltså, jag älskar att paletten och det är så himla små. Den här är ju ljuvlig. Men jag kommer liksom inte använda det. Däremot så kommer jag ta bort den här lilla Charmen med läppstift. Den ska jag behålla. Eller med matte lip creams. Vi ska se här om jag kan få upp den. Jag är så trött i armarna för jag måste hålla allting så högt upp. Men jag är ledsen alltså. Jag kommer inte använda Barbie-kollektionen liksom. Jag har gjort en video och jag använder dem en hel del i somras, men snälla Lord have mercy. Men nu blir det liksom inte, den finns inte att köpa längre. Det är ingen som frågar om den, du vet. Det är lite, den har spelat ut sig helt enkelt. Men gud, får inte av den. Så, ja. Jaha, jag får nog göra så här. Vänta, får nog klippa av den först. Åh, Lord have mercy, ge mig en minut. Den här lilla söta vill jag ha kvar. Sätta på typ min handväska. Men annars, superfin kollektion. En av de roligaste Nyx har gjort på väldigt många år. Och jag gillade verkligen hela kollektionen. But it has to go. Singelskuggor från Makeup Store. De får absolut vara kvar. Det här är ju bland annat Wheat som är min favorite, you know. Men de här ska hamna i singelskuggelådan. Så jag lägger dem där. Så kommer vi att träffa dem lite senare. I hela den här kollektionsrensningen. Jag öppnar lilla lådan här. Slänger i dem. Den här älskar jag. Den har varit med på så många resor. Men den har utgått. Duo skugga ifrån Glam by Sweden, Glam of Sweden. Jättefin faktiskt, men jag kommer inte att använda de här. Alltså, eller ja, kanske ärligt talat, de här var faktiskt fina. Jag vet inte vad, jag ska nog behålla dem, jag ångrar mig. Jag har en sån här liten ifrån Lumene. Den är också superfin, väldigt neutral för att vara mig. Men hade jag gjort mer typ bröllop, såna här typer av grejer, då hade jag nog kanske använt lite mer. Men jag kanske behåller en. Jag har haft flera innan. Här har vi lite fler Art Deco limiterade kollektioner, skuggor och så. Jag måste kolla vilka det är som har utgått och inte och sådär. Men eftersom jag jobbar mycket med Art Deco, hoppas att jag får fortsätta med det också. Det vet man ju aldrig om de vill fortsätta jobba med mig. Men jag älskar Art Deco och vill gärna fortsätta jobba med dem. Så jag tänker att jag behåller mycket av deras grejer. För att, ja, så om det skulle bli något någon gång så vet man att det är där. Och nu hörni, alltså gud, nu rensade jag bort jättemycket istället. Yay! Nu har jag rensat den hyllan. Jag ska ta ut den här också, som är innanför parfymerna här. Och sen så ska jag visa er hur mycket jag rensade ut från det här havet utav grejer. Vad ska jag göra utav alla de här parfymerna medan jag grunkar runt då? Det är inte några stycken. Alltså fy fan, här har jag en ny som jag vill testa. Ja, hela den här hyllan som är under här är bara nya parfymer som inte har hunnit bryta mig in igen. Oh, I love that for us. Vad ska jag ställa de här? Så länge. Jag är så taggad på den här Kajali Vanilla Oud.
Ja, förlåt, det här skulle inte bli en parfymvideo, men alltså jag älskar parfym. Jag kan inte säga det nog alltså. Nu drar vi ut den här lilla jäveln. En till Wet n Wild, den får såklart vara kvar. Sen har jag två stycken MAC-paletter, de här finns fortfarande att köpa. Använder alldeles för lite men tycker väldigt mycket om, så de får också vara kvar. Här har vi en Ofra, den kan, det här är en av mina favoritpaletter, men vem använder Ofra ens? Den här, nej, nej. Alla mina Natasha Denona, jag behöver inte ens, alltså jag älskar ju den här, de här små formatet. Alltså de är så jävla smidiga, I can't stress enough. De får ju såklart vara kvar, jag har några av de här baby också som bara är tre stycken skuggor. De får allihopa vara kvar. Här har jag en till Viseart, Dark Matters heter den här, och den får gå, hejdå. Jag älskar ju LO Cosmetics, det vet ni ju. Här har jag resterande av deras paletter. Där har ni ju Daybreak som är, den är så himla fin. Den här kommer bli perfekt i våren igen. Såklart Basic Elements, samma som Siren Song fast andra färger. Här har vi också Shimmer Saga som den har, it's used and abused. Vi har Smoke It Out som är en av deras senaste paletter, ljuvlig, Reload, älskar. Sen har vi Metallic Mysteries grejerna, och de här har jag behållit av purely sentimental value. Att det här är liksom, de här släppte de först, de här, Metallic Mysteries, alltså Collision är ju sjuk. Och sen släppte de Enchanted Secrets, och sen släppte de liksom Metallic Mysteries 2 och Enchanted Mysteries. Men de här, jag kan inte använda dem på mina ögon längre, de är alldeles för gamla. Jag har haft dem sedan de släpptes, men de är väldigt fina, men nu, den här rensningen, så får de tyvärr gå. I'm sorry boo, they are going. De här måste jag använda mer 2024. Det här pratar jag om med mina vänner bara nu här i mellandagarna. Alltså de är så himla fina. Det är Pures ögonskuggor. De var med i mina årsfavoriter förra året, alltså för 2022. Sjukt bra, måste använda mer. Här har vi en till liten Viseart. Den får gå, den är också gammal. En liten soft glam, den får vara kvar. Den älskar vi. En till sån där Pro Fusion palett som är ljuvlig, men återigen går inte att köpa längre som sagt det. Här har vi en till Chaletille. Det här är den varma som heter Copper Tone, eller? Nej, Copper Charge, förlåt. Och den här är, det är min favorit utav Charlotte Tilbury paletterna som också står här. Undrar om jag kan skjuta in den här uppe. Oj oj, och slog i armbågen också, aj aj. Sen har jag Kajas, de här vet ni att det inte är mina favoriter. Med det sagt så gör jag ju så mycket content med Kajas, så någon gång kanske det finns en användningsområde för de här. De är inte katastrof, absolut inte, men de är inte heller mina favoriter. Är det som sagt någonting jag har att kritisera Kaja för, alltså ordentligt, så är det att jag tycker att de borde byta formulering helt på deras ögonskuggor. Ta bort dem allihopa, börja om från början. Det tror jag att de skulle tjäna på, för att de har så mycket bra produkter, inte ögonskuggor. Här var en liten till baby Natasha Denona. Här har vi en stor Charlotte Tilbury. Den här var limiterad, det var från en julkollektion, så den rensar jag bort. Jag tar också bort alla mina Beauty Act paletter, för jag använder alla de här. Alltså, när skulle jag använda de här? Ni är inte heller speciellt intresserade av Beauty Act längre, jag vet inte varför det är så. Jag använder inte heller speciellt mycket från Beauty Act, för jag får ingen PR, jag får ingen information, jag vet inte när de släpper. Beauty Act är ju alltså för övrigt Kicks egna märke. Jag får ingen information, jag vet inte när någonting nytt släpps. Det är rörigt, jag vet inte vad som händer riktigt på Kicks. Men jag får i alla fall ingen PR, ingenting sånt, så att jag känner att jag gör typ inte så mycket Beauty Act content, och ni verkar inte heller vara så jätteintresserade av det, så det blir liksom inte att jag lägger ner massa tid och energi på att researcha och se och så, och då kommer de här inte till användning. Så de får också goodbye. Den här med singelskuggorna från MAC får vara kvar, den är inte speciellt gammal. Här har vi en Pat McGrath, det behåller vi. Sen har vi alla tre såna här mini Norvina paletter. Jag har använt de här återigen, kolla bara på mittenfärgen. Jag har använt de här så mycket, men jag använder dem aldrig längre. Så de får faktiskt gå. Jag trodde aldrig att jag skulle rensa ut några Anastasia Beverly Hills produkter. Det är en sån här grej, om ni har hängt med här länge, du vet, så vet ni att jag har kvar alla highlighter paletter de någonsin har släppts. Jag har kvar alla ögonskuggspaletter och sånt, men den här utrensningen, they are leaving, bye, see you later, I ain't never using you again. Så de är borta. Naked Basics från Urban Decay är ju någonting speciellt alltså. Alltså när jag jobbade mer som makeupartist och gjorde brudar och lalala, då är det här en staple. Och den här får faktiskt vara kvar även om Urban Decay typ har lämnat. Sen har vi två från Kylie, vi har
den rosiga och den bronsiga. Och de här får också båda vara kvar. Det är många som inte tycker om Kylies produkter. Och jag älskar inte jättemycket från Kylie, men de här ögonskuggorna är så himlans bra. Så de får vara kvar. Och sen så har jag en massa Huda Beauty paletter som jag har köpt. Det här är Love Fest. Jättefin. Den var limiterad så den får gå. Sen är det de här choklet, eller de här. Det här är chocolate brown. Det här är caramel brown. Och toffee brown. Jag tror att de här fortfarande finns att köpa. Så jag tror faktiskt att jag behåller de här tre. Men de andra tre som jag hade här. Wild. Jaguar. Chameleon. Och Python. Jag tror att de inte går att köpa någon av dem längre. Så jag ska dubbelkolla det innan jag slänger dem i papperskorgen. Eller återvinningscentralen. Men alla de här får gå. Men jag behåller de där tre bruna tonerna ifrån Huda Beauty. Och där har ni på den stacken var det ju inte lite vi skulle rensa ut. Eller det här är lite av det. Det här är utrensat. Jag lägger dem borta i den stora hinken. Och det här, och ni som trodde att vi inte skulle rensa ut något, ni hade fel. Och nu har vi rensat de där två hyllorna. Man kan ju tycka att det skulle vara allt, men jag har en stor låda till med bara ögonskuggspaletter. Och där tror jag att det kommer finnas mycket att rensa ut. Så innan jag gör i ordning och ställer allt i ordning, så ska jag rensa den också. Så att jag kan ställa allting där jag vill ha dem och inte sen att jag behöver flytta om dem igen. Så jag låter det här vara nu och så går vi ner en våning. Okej, här är då palettlådan och den är så tung så att den liksom böjer ner sig. Och här tänkte jag då att vi skulle rensa och ja, rensning krävs. De här kommer jag ha kvar. Det här är då de här stora beautyvid-paletterna som jag har pratat om. Att jag absolut älskar. Är det någon som vill börja med färgglad ögonskugga så är det definitivt de här. Det finns på Beauty Bay. De är tullfria. Prisvärda och enormt bra. Vunnit mina årsfavoriter om jag bara får behålla en. Alltså you name it. Jag har så många Beauty Bay paletter. Jag tror jag får kanske hoppa lite närmare så jag ser någonting också. Så jag vet att ni får ihop det. Här är Mikaelas palett med Glam Light. Oj, nu satt jag en nagel i det blå. Den första paletten som Mikaela gjorde med Glam Light. Samma som jag pratade om. Du vet att hon gjorde en collab med Piloise. Den kommer jag rensa ut. Här har vi mer Beauty Bay paletter. De här kommer jag behålla allihopa, de är sjukt fina. Här är en liten Earthy, jättefin. Här har vi en ifrån Cash Beauty. Jag kommer inte behålla den här. Jag tyckte att den var okej, den var bra, men jag har aldrig blivit en favorit. De här däremot älskar jag ju, Be Perfect. Finns också bland annat på deras egna brittiska hemsida givetvis, men där är det tull. Men då på till exempel Beauty Bay, de här är ljuvliga, vill ha fler. Men det är lite svårt att motivera fler paletter när man har så här många, hörni. Den här kommer jag rensa ut. Det här är Nikki Tutorials palett tillsammans med Beauty Bay. Och den enda som jag faktiskt aldrig riktigt har tyckt om. Så den kommer åka. Morphe och Meredith Duxbury kommer jag nog ha kvar. Jag har använt den väldigt, väldigt lite. Så jag kommer nog kanske, den finns fortfarande att köpa. Så jag behåller den kanske en. Nej, vet ni vad? Fuck it, jag kommer inte. Jag sticker och skiter dit. Italian Spritz av Too Faced finns nog inte heller kvar tyvärr. Too Faced är ju sjukt duktiga på att discontinua saker som är fina. Den här var verkligen så fin, jag tyckte om den jättemycket. Men ja, alla Natasha Denona paletter. Jag har Biba, vill ni se dem? Det vill ni säkert. Det här är Biba. Jukka, det här är två av de nyaste. Här har vi Circo Loco som är den färgglada. Jag ska lägga dem i storleksordning. Här har vi My Dream, en av de nyaste också, jättefin. Love finns inte längre men jag kommer behålla ändå. Min favorit ifrån, du ser ju, den här är använd, dra åt pipsvängen, Natasha Denona. Den här är också jättefin, det här är pastell. Alltså den är så himla fin. Här har vi Sunrise. Vi har Retro. Jag hoppas att ni ser någonting. Det här är Sendo, åh den här är också fin. Och sen har vi Glam. Och jag absolut älskar att jag köpte Nona. Jag har inte, jag ska bara fixa i ordning dem. Jag har inte alla paletterna, men de här kommer jag ha kvar. Jag värderar de här väldigt, väldigt högt. Den här från Pat McGrath kommer jag faktiskt då göra mig av med. Jag har flera stycken Pat McGrath paletter här. Och jag kommer att behålla dem stora allihopa. De här kostar typ 1500 spänn styck. Älskar dessa, de är jättefina. Men den här är inte lika fin som resten, så den får gå. I'm sorry.
De här kommer också få gå allihopa. Jag använder dem aldrig. Det här är från Ace Beauty som är ett indie brand. De här är jättefina, men jag kommer aldrig till dem. Så jag, nej, de får gå. I'm sorry. Här har vi lite LO Cosmetics paletter. Jag vet inte riktigt om de håller på att göra att de, alltså Infinity paletten är ju LO Cosmetics liksom startpalett, svinfin. Jag har gått igenom flera stycken, jag har använt de här massor. Den kommer inte gå någonstans, men jag vet inte om de här ska utgå allihopa. Jag tror det, alla de här. Så jag tror faktiskt att de här, det här är alltså Glam, jättefin. Spectral, jättefin. Och sen har vi Infinity Dark. Jag tror att alla de här ska utgå. Jag tror faktiskt att jag rensar ut dem. Jag missförstår mig inte. Jag absolut älskar LO Cosmetics. Men jag kan inte ha massa paletter bara för att jag älskar märket. Jag kommer inte använda de här. Så they have to go. Color och Infinity går såklart ingenstans. De här använder jag fortfarande många gånger i månaden. Liksom. Det här är några av mina go-to när jag liksom sminkar mig utan att göra content. Så absolut älskar jag dessa. Här är en till Be Perfect Carnival palett. Däremot så, det här är liksom Carnival paletten med Stacy Marie då, den första. Och jag har ju då Carnival Interstellar här, som är liksom nummer två. Och jag tror inte att jag behöver båda. Jag drar med, eller jag använder den här om jag använder. Så jag tar ut den, eller jag rensar ut den första. Nimia The Palette har använt väldigt lite, men borde jag kanske testa lite mer. Det här är alltså Nikki Tutorials egna märke. Big Ego är från Tarte. Fin ändå. Jag tror faktiskt att jag behåller den. Den är inte alls speciellt gammal. Cosmos är också en av Anastasias absolut nyaste paletter. Och jag har alla paletter Anastasia har släppt senaste 150 åren typ. Och de ska bort nu. Men den här får ju såklart vara kvar, för det är som sagt en av deras absolut senaste. Och vi tar väl de här Anastasia paletterna. Jag har ju som sagt då typ alla. Och alla ska typ få gå. Det här är jag har säkert någon mer någon annanstans. Det kommer. Men jag, alltså jag brukar behålla de här för sentimentala värden. Men nu, jag blir bara överväldigad. Jag vill inte ha saker bara för sentimentala saker. Alltså jag pallar inte. Jag är ju absolut inte sån typ i mitt privatliv. Jag hatar att ha prylar som inte har en användning. Prydnadsprylar, okej, lite tomtar vid jul. Men att ha saker bara i mitt hem för sakens skull är det värsta jag vet. Så jag fattar inte varför jag har den mentaliteten när det kommer till smink liksom. Subculture, den får gå. Prism, den får gå. De här är så gamla. Norvina, den får gå. Sultry får jag ha kvar. För att den här älskar jag. Och den, jag använder den bara faktiskt till typ en vecka sedan eller så. När jag liveade på Instagram eller TikTok. Det är kanske ett tag sedan när ni ser den här videon. Men den här är fortfarande faktiskt riktigt lika fin. Så den får faktiskt, den är gammal alltså. Nej, hejdå. Soft Glam. Jag köpte en ny för inte så länge sedan. Så den här får, har den här fått mögel på sig? Nej, det måste vara smink. Det är inte så länge sedan jag köpte en ny. Så den får vara kvar, för det är faktiskt en av mina mest älskade paletter någonsin. Nuvenu, I don't know how it says. Den är också ganska ny, så den får vara kvar. Carly Bible, alltså shit, den här är gammal. Samma sak med Lisa Edwards, alltså den är så gammal. Riviera, alltså snälla, den här, den var allt. Ett tag hade jag den här, ta mig fan varje dag. Hejdå. Jackie Aina, åh, du är så fin bubbel, men bye. Jag har en till här, det här är med Amreezy. Här gjorde de någonting speciellt med collab, de har två stycken glitter i. Väldigt speciellt, bye. Det här är också en av deras nyaste. Den här älskar jag formulamässigt. Alltså Anastasia är så ohypat just nu, jag vet inte varför. De gör fortfarande sinnessjukt bra ögonskuggor. Jag tror bara att de har gjort det här lite för länge. De behöver göra någonting annat. Modern Renaissance, bye. Och den här är ju också en av de nyaste. Men det här var jul. Rose Metals finns inte längre, va, eller? Oj, vad den här är fin. Den här har jag inte använt mycket. Två gånger kanske. Men jag behåller de här. Den enda av de OG Anastasia som jag behåller är Soft Glam. För den har en speciell, tycker jag. Och den finns fortfarande att köpa. Det är inte så länge sedan jag köpte en ny. Och de här nya. Jag hade ju den nyaste ni vet också. Där uppe när vi rensade paletterna. Men jag behåller då framförallt de här nya. De får vara kvar. Kaja har jag ju behållt för att om jag gör någon full face. Men den här finns inte längre att köpa. Inspiration finns inte heller längre att köpa. Den här
var en collab. Jag vet inte om den finns att köpa, men jag rensade ut de här tre från Kaja. För att hur mycket en tycker om att kunna göra Kaja, så behöll jag ju de små Kaja-paletterna där uppe. Så de här finns ändå inte att göra någon mer med. Och sen behåller jag nu också Golden Bronze också, för att jag vill kunna använda den som en referenspunkt när de släpper nya ögonskuggor och så. Och det är samma sak här, jag har en till Kaja här. Den här älskar jag. Det här är, ni vet, jag älskar den här typen av ögonskuggor som är, jag måste klia mig. Det här är liksom som, ska man säga, lite som Shimmersagorna ifrån LH Cosmetics. De är lite som glossskottseffektskuggor. De är väldigt olika allihopa, men de är ändå lite i samma liksom sphere. Och de här MTV-kollektionen från Kaja, älskar också den här förpackningen, den är så liten och slik. Älskar, så här borde fler göra. Så de här från Kaja får vara kvar. Den här finns inte heller längre kvar från LH Cosmetics. Jag vet inte varför de någonsin släppte den här i plast. Jag tycker det är konstigt, men den får gå. Jag vill bara säga det. Kolla här, vad mycket ögonskuggspaletter jag redan har rensat ut. Fuck yeah, I'm so excited. De här har jag sparat jättelänge för att jag absolut älskade dem. Det här är några av de mest älskvärda paletterna från, som har funnits när det kommer till färgglada skuggor. Men de finns inte längre. De var limiterade då, och Biers Cosmetics finns typ inte längre. Det här är alltså, kolla bara. Och jag kommer inte ha dem kvar, för att jag kommer aldrig att använda dem. Och det är synd, för de här är så himla fina. Alltså jag kan inte. Kolla den här blå. Men they are stressing me out alltså. Hejdå. Stick. Sen har jag en till här, Pat McGrath, som jag tycker mycket om. Det här var också limiterade. Det här är Bridgerton. Jävligt fin. Den här skuggan är så himla fin. Jag kan inte, alltså jag kan inte. Jag har ingenting som den här i hela min kollektion. Men det är, jag kommer inte använda den. Den här har liksom inte sålts på 10 miljoner år. Hej då, Bridgerton. Hur mycket jag än älskar dig. De här kommer jag ha kvar. För det första så är det här Club Nebula ifrån min vän Angelica Nyqvist. Här är hennes andra collab med Odens Eye. Jag har också de två stycken nya paletterna som hon har släppt med Odens Eye. Men nu ska jag skämmas och säga att jag har inte ens använt dem än. De ligger opackade i kartongen. Det var alldeles för stressigt när de släpptes där vid Halloween med kalendrarna, och sen blev det liksom inte av. Men de här kommer jag såklart alltid att behålla, för att jag älskar ju Angelica såklart. Och de här är fantastiska på alla sätt och vis. Den här från Kaleidostock, The Escape Pod, är också, den finns också att köpa fortfarande, så himla fin, den får vara kvar. Sen här har vi lite Warpaint från Evelina Forsell, den får vara kvar. Den här Sweet Nectar från W7, absolut inte. Vad har vi här bak då? Jag vet inte ens, jag skulle aldrig ens få för mig att öppna någonting så här bak min. Alltså, här är min Tati Beauty palett hörni. Fy fan vad den här är fin. Men alltså den går ju inte att köpa längre. Tati har ju discontinuat det, och jag använder den heller aldrig längre. Så nu får den åka. Fade Into Hue från Colourpop är den enda Colourpop paletten jag har kvar. Och jag tänker nog faktiskt ha kvar den. Nati från Rara Beauty, nej. Lorac, den, nej. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Det här brukar ju vara en av de bästa neutrala paletterna, tycker jag absolut älskar. Hade jag gjort mer neutrala sminkningar så hade jag absolut haft den här kvar. Men nu har jag sparat en hel del neutralt smink, och jag behöver inte mer. Jag kommer inte sträcka mig efter den här. Med det sagt, den här skulle jag rekommendera till each and one of you, om ni ville ha en each and one of you. Det låter fel. Each and every one of you. Each and every one of you heter det kanske. Till allihopa skulle jag rekommendera den här. Om ni vill ha en superbra, basic, neutral palett, så är den här superfin. Jag hatar förpackningen dock, den är såhär squishy. Lunar Beauty, blä. Rebecca Stella, den här är för sig vansinnigt fin, men jag tror inte den finns längre. Blueprint ifrån Melt är ju en dunder favorit, men jag använder aldrig den längre. Och sen har jag en, den här älskar jag. Inte finns den här längre från Too Faced eller? Jag måste nog titta den här är sjuk, den här hade jag glömt bort. Den här älskar jag, det är Born This Way Sunset Stripped. Men precis som jag sa innan om Too Faced, så har de aldrig kvar de riktigt bra paletterna när jag skiter i. Fan vad jag slängde den här lådan, nu blir det inte så jättemycket mer i den här, ska jag säga, som ska bort. Här har vi två stycken små paletter till från Beauty Bay. I will keep them. Och sen så har jag, fan frågan är om jag ska, jag tar aldrig fram de här, för de här är så jävla tunga. Det här är Norvina paletterna. Jag har betalat typ 1300 spänn styck för de här. Ja, det är om jag skulle behålla den här färgglada då. Nej. De här är så tunga och du vet så. Och jag älskar lila. Fuck, de här måste jag nog ha kvar hörni. De här är så fina. Jag kanske använder dem mer när jag inte har riktigt lika många alternativ. För formulan på de här är det inget fel på.
Jag tror att jag ska vara lite av en hoarder. Jag har varit sjukt duktig. Jag har slängt ut så mycket ögonskuggspaletter att jag tror faktiskt att jag ska vara lite av en hoarder. Eller mycket av en hoarder. Och behålla de här. Annars så har vi något kvar att rensa ut. Nu ska vi se. Till nästa. Nästa rensning. Och sen har jag då 3 stycken stora Beauty Bay. De här får jag kolla om. Här har vi Fiery. Midnight. Alltså förlåt, men hur fin den här. Den här jävla skuggan är dödlig. Och sen har vi Earthy. Förlåt mig, men det är det finaste jag sett i hela mitt liv. De får vara kvar. I'm not stressing out about it. Ska vi se. Nej, jag ska göra åt fel håll. Eller åt rätt håll. Fearless. Speak now. Jag är en sån jävla, vad heter det, Taylor Swift torsk alltså. Så är det. Jag lägger de här borta. Och sen så lägger jag Norvinisarna bredvid. De får vara kvar. Jag tänker inte, I'm not gonna stress about it. Vad har jag då på den här sidan? Längst fram i min glossgatshög så är min alldeles egna palett. Den här finns inte att köpa längre, så jag behöver inte längre reklammärka det här. Men som ni vet så släppte jag min helt egen palett med glossgods för väldigt länge sedan. Och det här är mitt första riktiga, alltså nej, det är inte mitt första riktiga exemplar, för de måste hela, det är från första batchen liksom, ni ser det, inga namn inne i paletten och så. Och sen så släppte vi en ny batch med namnen inuti. Och sen här har jag ifrån den sista batchen som gjordes. Så alltså från den första batchen som gjordes, den sista paletten, så fick jag en helt oanvänd som är här, som jag inte kommer röra någon gång. Och de här tror jag att jag ska jag behåller liksom den här med skuggnamnen om jag någon gång vill göra en look, vilket jag absolut gör lite då och då. Det är ju ändå min fantastiskt egna palett. Så lämnar jag den i lådan, men de här två ska jag nog rensa ut och lägga, du vet, typ mer i min memorabilia grej. Jag behåller också alla glossgodspaletter, och det gör jag utan att ha dåligt samvete. Det här är Anticipation, som är Johanna Jonssons palett. Sen har vi, nu ska vi se här, ska se vad jag kan. Making it Flawless, min vän Samira gjorde en palett med glossgods. Sen släppte de en, den här kommer jag rensa ut, för det är inte en collab palett. Det här är Your Forever Love. Det är en palett som glossgods släppte. Och så skänkte de all vinst till djuren. Men den finns inte längre. Det här är Sara Songbirds regnbågepalett. Vi har Vanity Veins första palett. Vi har, de här kan vi också rensa ut, de här finns ju inte längre. Det här är Hotter Than Hell och Cold As Ice. Deras första neutrala paletter som de släppte i det här formatet finns inte längre, de tar vi bort. Sen har vi Linda Maries ansiktspalett. Den ligger här för att de ligger vid de andra glossgodspaletterna. Och här är då ögonskuggspaletten tillsammans som Linda Marie släppte. Och nu ska vi se här. Är det här hennes första eller? You're the one. Visst är det här det? Linda Maria, precis. Det här är den första hon släppte där. Den orangea är hennes andra collab. Thank Me Later var ju en nyårspalett för 2 år sedan. Den rensar jag ut. I'm That Extra, är det också va? Jag kommer inte ihåg, det kanske också var till den nyåret. Den tar vi bort i alla fall. Litchi är ju bra Felicia, min vän Felicias palett tillsammans med glossgods. Och sen har vi Ida Spindelsven, Touch Me. Och den är ju såklart också kvar. Det här är liksom, det här är mina vänners paletter som jag aldrig kommer att rensa ut. Det är så roligt att ha. Och jag är så stolt över mina vänner. Så de får vara kvar. Och jag är väldigt stolt över mig själv som också får vara där. Of course. Sen har vi då, vi hade ju massa glossgodspaletter där uppe. Och jag pratade då bland annat om att 2 stycken hade fått ny förpackning. Jag ska se om jag hittar dem. Gal on the Moon och Gal on the Mars. Så här såg de då ut tidigare. Jag ska öppna båda. Så här såg de ut tidigare, förpackningarna och innehållet. Och nu har ju då de fått ny förpackning. Så nu slänger jag då de här 2 gamla. För att vi har ju fått de nya liksom. Inklusive 2 kompisar då som ska ner i den här lådan sen. Så de hivar vi ut. Sen har vi då deras andra. What's Up Power finns ju fortfarande att köpa. Älskar. Lavender Skies, fantastisk. The Color of the Rain. Alltså förlåt, men kolla på de här jävla skuggorna. Dancing in the Sky är en av mina favoriter. Den har jag misshandlat, snälla rara. Det ser ut som 7 svåra åren här, I'm sorry. Look for the Rainbows. Sen har vi New Neutrals. Den här tror jag inte finns längre va? Men jag behåller den då. Smoke and Mirrors.
superfin. Är kall. Och sen har vi Vintage Glam. Den tror jag inte finns längre. Jag tror att nu Neutrals och Vintage Glam inte finns längre. Jag slänger dem. Jag tror att de flesta utav de här andra är kvar. Och de får vara det. Nu ska vi se här. Glider vi in dem här bravid. Sen har vi då, herregud alltså. Alla de här LA Girl paletterna får gå. Jag använder dem aldrig någonsin. Och LA Girl verkar typ inte finnas kvar i Sverige än. Så jag vet inte vad de håller på med. De här älskade jag när de kom. Vann årsfavoriter det året. Det är typ 3 år eller 4 år sedan. Men they are gone. Och sen har vi då alla paletter ifrån Beauty Bay som de har. Och jag kommer behålla allihopa. Age of Opulence. Vi har Dark Fantasy. Vi har New Mood. Den här har jag aldrig använt ens. Sunset Horizons som är en av mina favoriter. Wilderness. Wow, den här använde jag så mycket innan de släppte Earthy. Och sen har de New Romantics. Och de här får vara kvar. Och jag lägger dem här uppe på nu tror jag. Nej, de går inte i där. Då gör jag så här tror jag. De här lägger jag här borta. I hörnet. Norvinis. Oh hej, oh ho. Och sen tar jag, oj oj. Det går bra nu. Min fot har somnat. Jag har rensat satan. Det går bra nu. Jag lägger alla Beauty Bay paletterna så där när jag stopplar i dem. Nu har jag rensat paletter. Och herregud vad många som rök. Alltså jag tror inte ni förstår hur mycket paletter jag precis rensade ut. Alltså hela den här är smockfull med utrensade paletter. I'm excited. Det här kommer bli en så jäkla bra rensningsserie alltså. Shit pommes. Hejdå paletterna. You are going to the trash. Okej, här är det ju obviously fucking kaos. Alltså jag använder inte tillräckligt mycket läppprodukter för att det här ska få vara så här. Så här ska vi göra en speed clean utan dess like. Jag har så mycket prylar här i. Jag har plockat fram några såna här nya plastbackar. Jag kan ju ta fram dem också lite närmare mig själv. Vi har såna här nya plastbackar som vi såklart kommer att behöva använda. Systemet här från början var läppglans, lippplumpers. Läppoljor, läpphänder och sen läppstiften i fin ordning. Det har inte blivit så. Det här kittet kan jag varmt rekommendera till alla som vill ha bra läpppennor. Det här går fortfarande att köpa. Det är också en penväsare här som jag har tagit ut. Och läpphänder här från Anastasia Beverly Hills. Och de här är svinbra. Rolig mix också av pennor. De här kommer jag ha kvar. Den här kommer jag ge bort. Jag vet inte. Jag lägger väl dem. Jag tror att jag gör en ny med läpppennor här borta så länge. Här då så har vi ju då läpppennor. Jag vet inte ens hur jag ska kunna rensa det här på ett bra sätt. Läpppennor är också så svårt för jag vet aldrig vad jag kommer behöva ha sen. Jag tycker läppprodukter är det lättast och hårda för att där finns det så otroligt mycket varianter och så otroligt mycket olika. Men här borta finns en hel del som är gammalt som jag tänker att vi kan börja rensa ut i. Ser ni någonting? De här är med SPF 35 i. De här ska jag ha med mig till
Bali nu när jag åker. Så de här ska jag ha kvar, men jag ska bara ställa ut dem bort, för de är så himla bra. Där är en läpppenna. De här börjar bli, de här är gamla, det är Beauty Acts. De slänger vi. De här från Kylie är också gamla, de slänger vi. Älskar de här från LO Cosmetics. Jag undrar om de här börjar att bli gamla. Jag tänker att jag får testa det någon dag här snart. De här börjar också bli gamla, jag älskar de här. Det här är lippelixir, typ läppoljor ifrån Indie Beauty, tänkte jag säga, det är det inte. Från Idun. Jag borde köpa nya såna här, de här är svinbra. Men de är gamla. Gammal Charlotte Tilbury. Den här från Lumina är nog inte gammal, kanske. Behöver jag ha? Jo, de här är så jävla bra, så jag måste använda de här mer. Det här är ju Clarins läppglans. Jag tror jag liksom får köra ett sån här hård, du vet, bort. Här kan jag ta bort några färger, de här kommer jag antagligen inte använda, de här är från Hiccup. Däremot så, de här, jag tar bort en ljusrosa också, de här är ju färger som jag antagligen skulle använda lite mer. Det här från Ilia är bra, de här från Art Deco är jättebra, men de här börjar också bli bra gamla. Jag har alldeles för mycket gojs i de här lådorna. All I Am's är jättebra, de här är nog inte speciellt gamla. Jag gjorde en läppsvartsvideo på alla läppprodukter från All I Am någon gång i somras, och då var det inget fel på dem. Det här lip, eller dazzle glasset ifrån MAC finns inte längre. Jag har sparat den därför, det är Star Dreamer. Det här är så jävla fint, men gammalt. De här ifrån Wet n Wild är inte alla gamla. Eller de här är inte gamla, för jag fick nya. Alltså jag har haft de här innan, men jag fick nya inför ett samarbete. Men jag kanske inte behöver ha kvar alla. Jag ska se här. Det är några till och med som är obrutna. Jag behåller två neutrala bara. De andra rensar jag ut. Gammal PS, alltså Primark. Gammal. Det här är inte en smickrande färg på This is Glossy ifrån NYX. Alltså jag trodde att jag skulle älska den här färgen. Jag älskar formeln på de här, men den här färgen är inte smickrande. Mina gula tänder ser asgula ut. De här NYX måste vara jättegamla. Så ja, här är det betydligt mindre läppglans. Kanske kan vi förhoppningsvis liksom att det räcker med att fylla på här. Jag vet inte fan alltså. Men jag ska göra mitt bästa. Jag kan lägga LO Cosmetics som jag vet att jag älskar. Åh, vad svårt det här är, eller? Jag tror jag får ställa bak den här lite. Vet du vad, jag ställer den här bakom mig. Så plockar jag fram den lite emellanåt. Vi kör random. Försöker få bort lite volym här. NYX Barbie, samma sak jag pratade om på ögonskuggsgrejen. De här var jättefina, men jag kommer liksom inte använda. Jag har så mycket produkter att de här sakerna som är limiterade kollektioner eller så, de blir liksom inte använda. Den här testade i en sminkavideo, eller testa sminkvideo från kalendern, och den var inte bra. Alla de här från Isadora ska jag ha kvar. De ska jag sätta i min läppstiftstorn som vi också ska rensa. Och de här är så bra. De här var årsfavoriter för bästa läppstift 2023. Så de här tar jag allihopa. Det finns jättemånga. Och sen så liksom ska jag låta det gå några månader till. Och sen de som jag inte har använt då, då kan man ge bort dem då, för det finns jättemycket färger. Jag behöver inte ha alla färgerna. Jag funderar på att göra en läppswatch-video på de här, eftersom jag älskar dem så mycket. Skulle ni vilja se det? Alltså på alla färger liksom, så säg till. Så skulle jag kunna fixa det, för de här är så sjukt, sjukt fina verkligen. Jag kan inte, I can't stress enough. Jag gjorde ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Isadora när de släpptes. Där jag fick skicka ut mina favoritfärger till mina kompisar. Och det var så lyckat. De här är ju nya ifrån Loud. Här har vi de andra två för övrigt ifrån LO Cosmetics, älskar. Jag har precis köpt nya för att jag har gjort slut på dem. Men de här från Loud, det är fem stycken. Loud är ju då. Det här är femte. Whoop. Felicia Aveklevs märke. Och de här är jättefina. Så de ska vi också behålla. Allihopa. Nu ska vi se. Och här kommer jag inte använda. Det här är från, jag vet inte, The Shabbles. Använder inte. Barbie.
Här har vi en helt ny från Milk. Jag har redan gjort slut på min lip oil från Milk, så jag köpte en ny. Lip oils är ju här, de här kan vi ta bort. De här finns inte heller kvar. Det här är Beauty Act läppoljor, skitfina. Men de var limiterade och finns inte längre. Ska försöka få bort liksom lite bulk härifrån. Det är så jävla mycket Revolution kan vi slänga. De här var limiterade edition också från Beauty Act. Svinfina. Det här är det tråkiga tycker jag med Beauty Act som är Kicks egna märke. Att de har så jävla mycket fint men alla deras saker är limiterade. Det här är alltså färgade läppbalsam. Svinfina. Och sen så gjorde de dem inte permanenta. Man bara, nej, okej. Barbie, den slänger vi. Oj, oj. Här har vi lite mer läppolja, läppolja. Läppolja, läppolja. Här har vi en läppstiftspalett ifrån P.Louise som jag testade i P.Louise. Jag flyttar den här lampan som jag sitter på lite grann så jag kan vända mig om lite. Jag sitter, nu är jag på, ni ser inte det men jag höll på att riva ner lampan över er kamera alltså. Men det är bra, jag ska bara snurra runt mig lite, jag sitter lite snett. Så jag slipper att bryta ryggen. Det här är en ögonskuggspalett, nej. En läpppalett från P.Louise. Supertrevlig, den tar vi, behåller vi i alla fall ett tag till. Okej, vad har vi här mer? Vi har ju alla de här från H&M. Här var ett till Isadora, det lägger vi bland de andra. Här har vi H&M läppstiften. De var väldigt, väldigt fina. De kommer jag definitivt att behålla. Till slut så kanske jag inte behåller alla färgerna. Men jag behåller i alla fall. Jag tänkte att jag tänker fortfarande att jag skulle gjort en liten swatch-video på de här. Men det har inte blivit av än, så jag lägger dem ihop. Men vi behåller dem i alla fall, än så länge. Och så ska vi se vad vi kan göra. Billy som sagt, de här rensarvideorna är ju också ett perfekt tillfälle för er att se mitt smink liksom up close. Så är det någonting som ni vill se, jag lägger bort de här borta då, som ni vill se mer noggrant, så hojta bara till. För att vill ni se content, I will do it for you, boo. Nu ska vi se, de här är jättefina. 50-50. Jag såg mer här någonstans. Jag är väl blind igen. Jättefina, de ska få vara kvar. Här har jag en pensel. Den slänger vi bort och tvättar penslarhögen. Läppglansen ifrån Maybelline har jag allihopa uppe i mitt läppstiftston. Så de ska jag lägga där borta. Ja, ni. Den här, alltså de här läppstiften är jättefina. De är från förra årets julkollektion. Men majoriteten har jag inte ens använt. Så jag tror kanske att jag ger bort de här. Den här är använd. Att jag kanske ger bort de här till några av mina vänner. För att jag. Den var också använd. För att jag kommer liksom inte hinna använda alla de här. De här ser inte ut så här heller liksom. När man visar upp dem då i content, då vill jag att de ska se ut som de ser ut. Hänger ni med? Och de här gör ju inte det. Jag kan behålla de här två som är. Jag lägger dem här i som är, men de här ger jag ändå bort till mina vänner. Så jag lägger dem i. Jag har gjort en hög med saker som mina vänner kan få få av mig. De här är väldigt trevliga. De här är ju väldigt lika. Jag föredrar typ Wet n Wild ändå. De här dualsidiga, men jag gillar båda supermycket. Jag bara inte, jag vet inte. Det blir inte att jag använder flytande läppstift så himla ofta. Här har vi med 50. Jag använder inte flytande så himla ofta. Lipgloss. Det här är, vad heter det? Plumping. Lipor. Men de här i alla fall så tänker jag nog behålla. Jag har som sagt inte så jättemycket flytande läppstift, så de jag har tänker jag att jag ska behålla. Borde vi ha gjort en sån här liten plastbunke kanske med flytande läppstift också. När vi ändå är igång, jag har en liten där ute tror jag. Vad ska jag tänka över detta? Jag lägger dem här, nej vet fan vad jag lägger dem nu, ja. De här är så jävla bra för Maybelline. Det är också flytande läppstift liksom. Det här var ett till Barbie. De här klassas ju också som flytande läppstift, de här 50. Som är lite, vet, ni vet, de är jättefina men de är lite mer uttorkande, men sitter hela dagen. Gloss från Meredith Duxby och Morphe skiter vi. Och ska jag bara hålla i de här eller är det ni vill eller? Vad ska jag göra? Jag får ju typ göra så, vänta jag gör så här.
Jag startade ju en läppgrej där borta. Jag lägger bort de läpphänderna. Jag gör en sån här för alla liquid lipsticks. Då, alltså jag har de här borta. Ni kommer få se den snart. Jag måste bara sortera upp lite här. Här har vi till. Här har vi en penna. Åh, den här älskar jag. Ifrån, vad heter det? Det här är Perfect Lip Pencil ifrån All I Am. Det är deras Bare Nude. Det är typ min perfekta nude alltså. Liquid lipstick sparar vi, sparar vi. Alla de här Elo Cosmetics läppstiften. Det här är min favorit som ni vet. De är borta i mina läppstiftstol. Jag ska rensa dem som fan. Men de lägger jag också vid sidan om. För de har jag där borta allihopa liksom. Läppstift, eller läppbalsam med 30 SPF. De ska ha, den ska jag ha med mig till, Bali. Jag behöver bara SPF-produkter dit. De här är fina. De här använder jag alldeles för lite. Alltså, här hade vi till sånt där Clarins. Det lägger vi borta vid de andra Clarins. De här är så, där rensar vi ut. De här jävla Carolina Gynning. De skiter vi. Den här alltså, vilken grej. Kolla, wow. Men säljs jag visst inte heller. Fy fan vad den gick för allt förra året. Och i julas. De finns inte längre. Hejdå. De här använder jag alldeles för lite. Det här är Isadoras lip. De kallar lite gloss, det heter Glossy Lip Treat. De här är svin bekväma och svin fina. Så de här ska jag ha kvar, men jag lägger dem också borta i gloss. Glossy, glossy. Vi ska få se sen hur det blev med dem. Nu ska vi se. Det här är också mer flytande läppstift. De här är också fina från Isadora. De här Glossy Lip. Men alltså Isadora är ju, they have been killing it alltså. Jag kan inte stressa nog. Och de har släppt mycket bra grejer under förlåt, men när kommer jag använda den här färgen från NYX? Alltså aldrig. De här, alltså Isadora has been killing it under hela 2022, alltså de har släppt bra efter ännu bättre produkter hela tiden. Och de här var en av de bästa släppen. De har fem färger, här är den andra. Här var till Carolina Gynning. Så jävla bra, här är en mascara. Jag vet inte ens varför den är här. De här ska vi ha kvar allihopa, fem. Vi ska se, nu börjar det i alla fall bli någon typ av jag har sparat alla de här, det är de jag har lagt bort lite från och till. Det är både Tinted Kiss och Cloud Pout ifrån Wet n Wild. Älskar båda, de ligger borta i den här liten lipstick-grejen då. Här har vi ett Hourglass Unlocked satinläppstift i låda. Den här tror jag att jag har öppen borta i tornet. Ja, den här är oanvänd, så den här kan jag ge bort till en vän. Eller en utav er eller så, för den ligger i kartong och oanvänd. Viva, eller Glam of Sweden, nej. Nu ska vi se om jag bara kan ta lite. De här från Prada är sinnessjuka. Alltså fy fan, den här orangea ska jag nog ha med mig till Bali. Jag har inte bestämt mig om jag ska. Alltså när ni ser de här så kanske jag är på Bali. Jag vet inte riktigt när de här videorna kommer upp. Men jag vet inte ens om jag ska packa något smink till Bali. Men de här från Prada är sinnessjuka. Vad kan jag hitta mer här då? De här är fina alltså. Där är en till sån där flytande produkt. Här då. Det här är Rem Beauty, alltså jag kommer aldrig använda den. Jag skiter i. Glossier, skiter i. Kommer till Isadora, de här. Åh, wow. Den här färgen alltså. Jag tror att jag har den här i dubbletter, för jag har använt den här. Den här ser oanvänd ut. Det här är Classic Red. Oj, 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 vad fin den här är. Men jag tror som sagt jag har minst två då. Det blir så där man gör ett samarbete också. Essence Liquid Lipstick, nej. Jaha, ser ni något mer som ska gå? Det kan ju inte ni svara på. Här, alltså sjukt. Om ni inte har sett House Labs videon än, jag vet inte ens om den har gått live än. Men den här sinnessjuk, alltså den ska inte gå någonstans. De här från Bare Minerals har jag älskat. Samma sak, de här är från Boxum. Men jag använder aldrig de här längre. Alltså it's the crazy truth alltså. I don't use them. Samma sak med By Terry. I'm sorry. I don't use them. Skulle göra en sån här liten egentligen. För Stains. För Stains har ju blivit en grej. Du vet att de här jävlarna.
från 50 Beauty är sjuka alltså. Shit, de här från Rare Beauty är också supersjuka, älskar dem. Vilken jävla grej stains har blivit. Så ska du kanske göra en sån här liten stain hylla, eller vad man ska säga också. Men nu lägger jag dem vid liquid lipsticks. Eftersom jag inte har så mycket liquid lipsticks så klumpar jag ihop dem så länge. De här ifrån Hourglass är, alltså de är också sjuka. Gloss, det här är glossprodukt. Jag har tre tror jag. Två eller tre, nej jag måste ha tre. Jag har nog någon uppe i min handväska kommer jag på nu. De här är sinnessjuka, det är som glossy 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 wands. De här ska också ligga bland läppglansen och inte bland läppstift, för det är glans. Ja du, alltså jag älskar ju alla Tarts, såna här plumpy plumpy. Det här är ju samma princip, de här borde ju egentligen ligga allihopa, Maracuja. De här borde ju ligga tillsammans med de där Hourglass grejen. Det här är W7 dupen som jag köpte på normal, svinfina. Vad är det här då? Laura Mercier. Det här är vanliga läppstift i samma serie ifrån Tarte. Men de här alltså, shit vad jag har gjort content med de här genom åren. De här är så bra. Jag kanske borde göra en glossy gloss också. Jag gör lite höger här så ska vi se vad jag kan hitta för lådor som passar bra ihop. Ska jag se här. Det här är ju, det är inte mycket, alltså förutom de där Isadora och H&M Beauty som jag då köpte så många av, så är det inte så mycket vanliga läppstift här ändå. Fin färg, men Lumene kommer inte använda. De här från Sensai är fina. Den här råkade jag paja för ett tag sedan när jag använde den här innan jul när jag gjorde röda läppstift. Men den här är så fin från Sensai. Och den här hörni, wow, de här måste jag använda mer alltså. Det här jag menar med att jag måste använda mina grejer mycket mycket mer än vad jag gör. För att det blir så jävla rörigt. Jag börjar med, jag måste dammsuga ur de här lådan sen, men jag börjar liksom rada upp det lite grann. Det här är läppolja ifrån vad heter det? Vad fan heter det? Butter London, svinbra. Jag ska gå igenom den där snart också. Är det här färgat läppbalsam eller? Ja. De lägger jag vid de där Tarte-grejerna. Det här är vanliga läppstift ju från Tarte. De lägger vi ner i Beauty Sensai. Art Deco ska inte gå någonstans. De var någon av marknadens bästa oj, nu sabbade jag ett till. Ett av marknadens bästa traditionella läppstift. De är svinbra. Nu ser ni någonting när jag håller på och viftar så här. Makeup by Mario får vara kvar i alla fall en sväng till. De är så pass nya. Här är också ett Makeup by Mario vanligt läppstift. Den får också vara kvar. De här gloss, squirt glossen är ju också gloss ifrån MAC. Det här är typ ett tinted balm. Den här lägger jag i läppglans. NARS. De här vet ni att jag älskar. Det här är de här, vad heter de? Summer Paradise, nej Glow Paradise, förlåt. Glow Paradise från L'Oreal. Det är superfina nudes. Det finns också lite mer färgglada grejer i, tänk lite mer läppbalsamiga. Men inte läppbalsam, men lamp, alltså de är återfuktande, superhärliga och alltså lågpigmenterade, så man kan bara slappa på dem. Prada ska ju få vara kvar, de ska jag försöka sätta i mitt torn sen. Det här är ju Pat McGrath läppstift, är ju helt sjuka, och den här kommer jag aldrig göra mig av med, känns det som. Det här är Elson, det här är den som Taylor Swift har på sig. Alltså inte just det här läppstiftet obviously, då skulle det inte ha varit i min sunklåda. I love them and they are so cute, they are staying. Ett sånt, där är en Glam of Sweden igen. Kylie Cosmetics, så fan. De här är ju bra alltså. Den här kommer jag nog kanske också, om jag tar med mig lite smink till utomlands, tar jag nog med den här. Det här är liksom färgat läppbalsam ifrån Nivea eller Labello. Lägger den vid de där andra. Det här ska vara bara traditionella läppstift tänkte jag. Oh, Pillow Talk. Charlotte Tilly. NARS, de här hörni. Wow. Måste köpa fler färger utav de här. Gloss, där har vi en Clinique, det där från Fenty, jättefint. Här har vi mer gloss ifrån gloss. Jag ska lägga dem där borta. De här är också jättefina ifrån Idun. Använder alldeles för lite. Det är för att jag har så jävla lite. Jag har varit sån jävla röra i den här lådan så jag använder samma läppstift varje dag. Fenty, vad la jag de andra Fenty-produkterna förut? Jag hade ju en hög.
med 50. Men var det bara det här som blev... Oh, det kom jag på att det står ju uppe i min... I mitt läppstiftston. Oh, det här röda fick jag ju en kalender ju. Om det var i 50 segerna kanske. Svinfint. Natasha Denona. Några MAC. Det finns... Åh, de här är också... Det finns MAC i läppstiftstornet. Det här är en kollagenet gloss. Gloss lips från dem. Skiter i det. Du vet att nu jävlar. Kommer ni ihåg hur det såg ut här i nyss? Det gjorde ni inte va? Ni har redan förträngt det. Nu ska jag bara introducera tillbaka lite här. Här är då läppglansen som får vara kvar. Jag har lagt Isadora och det längst upp. Och så Essence på toppen. Hiccup, All I Am, LO Cosmetics, lite blandat. Typ Wet n Wild, Makeup Amore och så. Loud, LO Cosmetics, Clarins, Squirt Glossen ifrån MAC. Sen här har jag då Liquid Lipsticks och Stains. Alltså sånt som är liksom, jag tror jag kanske sätter den såna. Vi ska se. Ja, ah, och de här la jag ju bara så här tillfälligt. Ja, vänta, vi ska se här. Det här är ju då, ni ser ju ingenting, men ni hör kanske när jag skravlar. Det här är då de röda ifrån H&M. Längst upp här. Det här är alltså de matta ifrån H&M. Jag borde vända på dem så att man ser färgen. Jag borde inte vara så dum. Och då, de här är magnetiska, ser ni? Så de slår ifrån varandra, ser ni? Men, de kommer ändå flytta sig. Och det här är satinläppstiften. Kan jag lägga dem uppe på, tror ni, utan att de... Nej, flyger iväg, det kan man inte. Den här färgen är så sjuk! Den här tror jag att jag kommer använda i sommar mycket mer, kolla. Wow, och just det, de här ljusrosa är de matta, de andra är satin. Så jävla fina. Jag stoppar de här och hoppas att de ligger kvar. Och sen hade jag ju då de här färgade... från Isadora. De får väl också vara här då. Det viktigaste är att jag kan se allting. Det här är inte den bästa liksom planeringen för dem. Men jag måste kunna se. Och de röda, eller alla, det här är alla då Isadora läppstiften. De vill jag gärna ha i ett utav mina läppstiftstorn. Så att jag hoppas att jag kan rensa tillräckligt att de får plats där. Så de lägger jag utanför. Och sen så ska jag då göra ordning de här tre. Så att jag får plats med alla sån här läppstift som är, ni vet, glans, som mer gloss fast med färg, förstår ni? De här är ju typ liksom, man behandlar dem mer som ett gloss. Men jag vill lägga dem i en sån här liten, men jag måste rensa lite mer för det, så de ska tillbaka. Men jag tror att jag, innan jag gör klart den här lådan, så ska jag bara plocka ner läppstiftstonen. Så att jag liksom så, eller ska vi rensa de här? Jag ska se, de här tre ska ju fortfarande rensas då. Och där hörni, måste vi pausa lite i rensandet. Alltså de här videorna är långa, de är tunga. Men jag vet att ni älskar dem, så det kommer komma en del till. Så håll utkik efter det. Om ni har gillat den här videon, så här, glöm inte bort att trycka tummen upp, lämna en liten kommentar. Och för all del, tryck på prenumerationsknappen. Samtidigt så vill jag också jättegärna veta, är det någonting som jag har rensat ut som jag inte borde ha rensat ut? Är det någonting ni är extra sugna på? Har ni liksom fått några idéer på några fler videor? Bara hojta nere i kommentarsfältet. Tack för att du tittade idag, så syns vi igen snart. Mwah.